tyske baronen von Münchenhausen blev berömd genom sina lögnaktiga historier om sina jakt- och krigsäventyr. I en av dessa berättar han om att han en gång red över en sumpmark där hästen sjönk ner allt djupare. Han behövde lyftas upp och kom plötsligt på den tanken att han kunde göra det helt själv. Eftersom han var stark i armarna tog han ett ordentligt grepp i manen och lyfte både sig själv och hästen ur sumpmarken. Ja, han kan ha varit stark, men är det egentligen möjligt? Nej, det är inte. Eftersom enligt Newtons tredje lag så drar manen ner honom med lika stor kraft som han drar upp manen, och därför kommer han ingen vart.